klara med vår information. Då har vi glädjen att få överlämna till Kristin. Jag har ju fått fullt med apparater på mig här idag. Jättekul att vara här. Jag var här förra året också och svängde lite grann. Alltid lika roligt, framförallt är det en väldigt stor scen att stå på. Lite speciellt. Jag kommer från ett företag som heter Line Education. Och nu ska vi se, jag har ju inte fått på min sån här. Nu ska vi se, nu blir det nog lite bättre. Jag kommer från ett företag som heter Line Education. Och vad vi gör är att vi jobbar både med att vi tillhandahåller de verktyg som förskolor och skolor behöver. Vi jobbar också med något som kallas innehåll, det är olika plattformar man kan jobba med. Men sen har vi det här benet med pedagogik. Och tanken hos Line är att det spelar ingen roll, och det säger ju forskningen också, det spelar egentligen ingen roll hur många digitala verktyg du har. Har du inte kunskapen hur du ska använda dem, har du inte en pedagogisk tanke och en riktning med det du gör, så kommer det här inte falla speciellt bra ut. Så därför så tycker vi att om vi säljer verktygen så måste vi kunna också bistå med pedagogiska tankar. Och det är det jag jobbar med på heltid. Jag jobbar med pedagogiken. Någon som känner igen det? Ja. Hedvig och Ugglan, eller ATE. Den har gått många gånger om och om igen. Det här var första gången jag kom i kontakt med en telefon där man kunde se någon. Naturligtvis inte helt äkta. Men när jag såg den här när jag var liten så tänkte jag, wow! Tänk när vi kan prata med någon och faktiskt se den andra. Tyckte jag verkade jättespännande. Min mamma tyckte inte riktigt likadant. Min mamma hade tanken sådär, oj! Tänk om det här blir sanning. Då måste jag vara snygg i håret varje dag. Det var på den tiden man faktiskt såg med papillotter. Jag tänkte inte om, jag tänkte när. Jag var helt övertygad om att det här kommer bli sanning. Vi såg också Bondfilmer. Jag älskade Bondfilmerna. Där fick man ju också se de pratade i klockor. Och, alltså, de här visionerna har funnits väldigt, väldigt långt tillbaka. Däremot så var jag väl inte helt övertygad om att det skulle bli en sån här liten portabel sak som jag kunde vara var som helst i hela världen och prata i. Jag har ändå vuxna barn, men om jag säger till mina barn att jag höll i en sån där lur med en sladd som satt fast i väggen, så skrattar ju de, för de har liksom aldrig riktigt sett en sån. Det är ganska länge sedan vi släppte dem där. Men hela min uppväxt var ju, man satt ju fast i väggen när man pratade i telefon. Jag hade några kompisar som hade en sån där, ni vet, en sån där lång vinda som de kunde dra in. Är det någon som hade en sån? Ja, lilla ser. Hade inte jag. Jag fick minsann sitta där i köket så att mamma och pappa hörde allt jag sa. Det var inte så farligt. Jag trodde garanterat att det här skulle hända. Och jag är helt övertygad om att våra barn som vi har på våra förskolor, de har fortfarande den här fantasin. De har fortfarande den här inspirationen och tror på massa saker som kommer hända, robotar som kommer göra saker. Och de gillar att laborera och de gillar att testa. Och den här nyfikenheten tycker jag är så fascinerande hos barn. Den nyfikenheten tycker jag att vi ska försöka behålla och vi ska utmana den. Och då behöver vi dra in allting som finns i våra samhälle redan idag. Och se vad kan vi hitta på. Det är inte så farligt att lämna den där iPaden i handen och se vad är det ni kommer hitta på om jag inte styr er riktigt just nu. Det kan bli riktigt, riktigt spännande. Sen vissa av oss är mer nyfikna än andra, kan man väl säga. Min nyfikenhet
har ju fortsatt när det gäller att utforska saker. Första gången jag kom i kontakt med en iPad, då var jag inne i ett stort sånt där mediavaruhus. Jag skulle köpa en elektrisk tandborste. Gick jättebra. Jag kom hem med en elektrisk tandborste, men jag kan också hem med en iPad. Det var en iPad 2 hade kommit ut. Av någon konstig anledning hade jag inte bekantat mig med den här innan. Vi har alltid gillat digitala prylar. Men jag fick liksom för mig att köpa med en sån där. Och jag kommer hem, min dåvarande sambo tittar på mig och säger, jaha, vad ska du ha den här till då? Inte en aning, säger jag. Nej, sa han. Och så börjar jag öppna upp den här och eftersom jag inte visste någonting så tänkte jag, får vi trycka omkring? Och börja trycka omkring och hitta någonting som heter App Store. Ja, jag vill gå och trycka väl på App Store. Så förstod jag att här kan man köpa appar då. Och så börjar jag söka. Och då ser jag att de flesta appar som jag någonstans får upp, de är för små barn. Bra mycket yngre barn än mina egna var. Mina var ju i liksom tonåren. Så jag började trycka på den där och tyckte att det här är ganska kul. Jag lekte ju ganska mycket själv med de där apparna. Men insåg ju också att de här kan jag ta med till mitt jobb. Jag jobbade då på en förskola med barn i 1-6 års ålder i samma grupp. Så jag hade ett ganska stort spann där jag kunde testa av. Hur långt ner i åldern kan jag använda det här? Så den här nyfikenheten av att köpa en iPad, leta lite grann appar, ta med till förskolan ledde faktiskt till att jag står här idag. Så ett litet extra slag för nyfikenhet. Idag kommer ni få, vi kommer börja med lite omvärldsspaning och titta hur ser det ut i omvärlden? Vad är det vi håller på med? Vad är vår värld på väg? Ni kommer också få en del tips under dagen som jag hoppas att ni ska kunna ta med er. Och ni kommer få en bensträckare också på 10 minuter, kan jag utlova. Så målet idag är att ni kommer härifrån men har åtminstone ett tillfälle, en undervisningssituation som ni skulle kunna tänka er att testa på när ni kommer tillbaka till förskolan. Det är mitt mål. Vi får testa av det i slutet och se hur det har gått. Ni ska få se en liten film. Nähä. Det här. Jag måste flytta över den hit. Man kan till och med dräppa till den med en hockeyklubba och roboten kommer snabbt att återfå balans. Atlas utvecklas som företag av Boston Dynamics, men bakom dem står Google, eller egentligen Alphabet som företaget heter, sen i östas. Alphabet rymmer dels det gamla Google med allt det välkända, sökmotorn YouTube, Gmail och Google Maps. Men det är också ett slags paraply för alla de vilda satsningar inom helt olika områden som företagen har gjort de senaste åren. Faktum är att det vore fel att se på Alphabet som man föresåg på Google. Det är inte ett webb- eller sökföretag, utan ett imperium med tentakler i en så gott som varje teknikområde med potential att förändra människors liv i grunden. De självkörande bilarna på många sätt. De första testerna gjordes för mer än 5 år sedan, och idag pratar hela bilbranschen om fordon som kan köra sig själva. Alphabet tillverkar gigantiska ballonger som fixar internetuppkopplingar från himlen till avlägsna delar av världen. Det har en hel avdelning för medicinsk forskning som har tagit fram en kontaktlins med inbyggd elektronik som ska mäta diabetikers blodsockernivåer. Och Alphabet äger Calcolabs, ett hemlighetsfullt forskningsbolag vars uttalade syfte är att motverka det mänskliga åldrandet. För 2 år sedan betalade Alphabet $400 miljoner för det mystiska DeepMind,
ett London-företag som utvecklar bland världens mest avancerade artificiella intelligens och mjukvara som gör att maskiner kan lära upp sig själva. Nyligen blev DeepMind den första maskinen någonsin att slå en mänsklig toppspelare i ett 2500 år gammalt kinesiskt brädspel. Längre det främsta exemplet på hur maskinerna ännu inte hade kommit i kamp med det mänskliga tänkandet. Så nu har samma företag som gör de mest människolika robotarna också världens mest intelligenta datorer. Deras 3D-bilder har snart sagt varje del av jorden i sin databas, koll på vår sökhistorik. De utvecklar kvantdatorer samt med NASA som, om de verkligen lyckas, kan bli hundratals miljoner gånger snabbare än dagens datorer. Alphabet har bara inte slagit samman med dessa tekniker. Vad som kommer att uppstå när det händer kan man bara spekulera. Klart är att det finns gott om resurser att fortsätta. Tidigare denna månad gick Alphabet om Apple och blev världens högst värderande företag. Nu ska vi inte göra en plan, va? Mm. Ganska mycket som händer ute i världen. Ganska många saker som har hänt genom åren. Det finns en man som heter Negroponte som 1995 sa att allt som kan digitaliseras kommer digitaliseras. Och det känns som att han har rätt i det. Det är väldigt, väldigt mycket som kommer digitaliseras. Det finns en hel lista av olika saker som vi har runt omkring oss. Vi har molntjänster, vi har sociala medier som vi är ute på. Vi använder olika plattformar för delning. Det använder vi ganska mycket i både förskola och skola. Big data. Det är massa information som samlas in. Ni hörde om Google exempelvis. All den här informationen, det är pengar. De förut man undrar så här, Google, vad får de in? Vad tjänar de på? Det är all den här informationen som de får in. Facebook får in mycket information. Men big data kan också användas till väldigt bra saker. Vi kan samla in information i skolor kring hur ser syreupptagningsförmågan ut? Hur ser syret ut i rummet just under den här tidsperioden i förhållande till hur många elever som sitter där inne och förhållande till hur mycket de hinner göra och jobba med? Så man kan någonstans ta reda på vilka typer av lektioner passar bäst att ha vid vilka lägen. Vilken tid på dygnet passar det bäst. Så det finns ganska många saker man kan göra och man kan använda till nytta. Utbredd användning av smarta telefoner är inte så konstigt. Smarta algoritmer. Virtuell förstärkt verklighet. Att vi kan se saker genom hologram. Och man kan titta i mobiler och kunna se runt. Såna här glasögon och sånt där. Snabb uppkoppling. Det är också en sån här grej som vi behöver mer och mer. Ju smartare våra saker blir, ju starkare våra datorer blir, desto större kraft behöver vi. Och det är också sådär att ju mer vi börjar använda sakerna, desto större krav ställer vi. Om ni går tillbaka till den här tiden när vi hade uppringda modem. Kommer ni ihåg dem där? Liten app. Ja, precis. Tänk att starta en sån idag. Ding, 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 ding. Och alltså under tiden, jag kommer ihåg, jag startade upp den där. Och sen så gick jag bort liksom och satte på kaffe. Och så här. Kunde hälla upp en kopp och så komma tillbaka. Och säga, men nu är du nog redo. Och så försökte man skicka ett mejl. Och så kunde man sitta där, man tryckte på knappen och tog en liten stund innan det kom iväg. Om min dator inte startar på ett kick idag, om jag inte kan skicka det här mejlet innan det har gått 2 minuter, så är jag ganska så uttråkad. Mm. Internet of things. Många av de saker vi köper hem är faktiskt uppkopplade.
Man kan alltså köpa kaffeapparater idag, exempelvis, som säger att vänta nu har du nog slut på kaffet här snart, det är dags att beställa lite nytt. Mm. Det är många som tänker också så här, men vad händer med våra jobb då i det här läget? Det finns exempelvis, man kan se att man på äldreomsorgen skulle man kunna ha i madrassen, skulle man kunna ha sensorer som känner av hjärtfrekvens. Man kan känna av om det är väta i sängen, andetag, så att den som ligger i sängen där mår bra. Vilket innebär att jag på natten inte behöver gå in och kolla upp den här vårdtagaren som ligger där och se om det här är okej. Utan jag kan faktiskt se på en monitor och kolla över att allting ser bra ut hos alla. Då kan man ju tänka sig, men då behövs ju vi snart inte. Fast det gör vi ju ändå. Och förhoppningsvis så tar man smarta beslut. Att okej, då lägger vi resurserna på dagtid. Så att fler kan få mänsklig kontakt och vi kan ägna oss åt sociala istället. Med de boende. Förskollärarna, är ni oroliga att ni kan bli utbytta? Ja, nej. Kan trösta er. Ligger långt ner på listan. Nej, men den statistik jag har fått ta del av är att 5% utav det vi gör på förskolan går att digitalisera. För det är ju fortfarande så att pedagogerna är det största verktyget i förskolan. Och kommer alltid att vara. Finns en grupp, är det någon som kan komma på vilka det är som i stort sett inte kommer finnas kvar? Lager. Lager? Ja, de är ju ganska datoriserade redan idag. Mm. För det skulle ju faktiskt en sån här robot kunna hjälpa till väldigt mycket. Tunga lyft. Vilket gör också att vi kanske inte skadar oss på samma sätt. Fotomodeller. Man säger att ungefär 5% av fotomodellerna kommer att vara kvar. De kanske kommer användas till sånt som inte går att ersätta. Men det är ju faktiskt så. Du kan ju sätta upp en... Du kan ju göra en datoriserad liten figur som har en schysst klänning på sig och så ska du sälja den. Det går ju jättebra. Kanske i framtiden att vi kan gå in i en butik och se hologram på olika klänningar. Man kanske kan gå fram och säga att jag vill se den klänningen på. Hur ser den ut? Ja, men så. Man kanske inte ens behöver gå in i provrummet själv. Man kanske kan skanna av sig själv och så får liksom... Schysst en varm sommardag kan jag säga, för det är inte jättekul att gå och köpa kläder då. Mm. ...2016 så kom det en rapport. Skolverket hade bett att få reda på hur ser det ut med digitala verktyg och kunskapen att använda digitala verktyg ute på förskolan runt om i Sverige. Man gjorde en stor undersökning och tog in svar både utifrån landsbygd och in i städer och sådär. Och då tittar man hur ser det ut 2015 och så kommer rapporten 2016. Då såg det ut så här. 2015 upplevde chefer på förskolorna att de till 57% av dem kände att vi klarar av att styra den här digitaliseringen. Vi klarar av att leda den. Vi förstår vad det handlar om. Och också ha verktyg till det. Däremot så kände hälften av personalen att nej, varken har förmåga eller verktyg. Det räcker ju att verktyget inte finns. Om man inte kan använda dem eller ja, finns de inte så går det ju inte. Och samma sak har man tittat då bland barnen. Och då har man ju frågat även föräldrar och sådär naturligtvis. Hur deras barn upplever det. Det här visar på att ungefär hälften av barnen i Sverige då inte har möjlighet att få till sig
digitala verktyg eller förståelse hur man ska använda dem på ett bra sätt. Det visar ju också då någonstans att förutsättningarna för att ingå i samhället längre fram är ju inte riktigt lika. Utefter det så tog man beslut att ta fram en nationell digitaliseringsstrategi. Den första som kom hette Nationell IT-strategi. Det var en stor avhandling, en massa tankar. Den bantades ner och fick namnet Nationell digitaliseringsstrategi för skolväsendet. Där ingår även grundskola och gymnasium och sånt där, men jag har tittat bara på förskolan. Det man sa där var att alla barn och elever utvecklar en adekvat digital kompetens. Skolväsendet präglas av att digitaliseringens möjligheter tas tillvara så att de digitala verktygen och resurserna bidrar till att resultaten förbättras och verksamheten effektiviseras. Det var det man ville åstadkomma, och man vill åstadkomma en likvärdighet i hela Sverige. Det ska inte spela någon roll var jag växer upp. Jag ska ha samma möjligheter att komma ut på arbetsmarknaden när jag är vuxen med samma förutsättningar som alla andra. I och med att den här kom så börjar man ju också titta på sina läroplaner. För det som man hade tagit fram, det var att man behövde titta så att alla får digital kompetens. Både barn och elever och barn, elever och lärare. Man ville titta så att det fanns en likvärdig tillgång, så där finns rekommendationer. Och man kom också fram till att vi behöver mer forskning. Det pågår en del forskning, men det saknas fortfarande. Det är fortfarande relativt, historiskt sett relativt nytt. Och då kommer också den nya reviderade läroplanen. Den släpptes ju nu ett par veckor sedan. Och från 1 juli nästa år börjar den gälla. Där har man tagit in en del av digitaliseringen i. Man säger bland annat att barnen ska få adekvat digital kompetens. Och det handlar då om att förstå den digitalisering de möter i vardagen. Så det är vårt uppdrag att visa det för dem och stötta dem i den, på den vägen. Adekvat digital kompetens. För att någonting ska vara adekvat så ska det passa här och nu. Det innebär att om jag läser på någonting, lär mig någonting, så är den adekvat för nu. Men om 2 år så kan det förändras. Det innebär att man behöver hela tiden hålla sig ajour med vad är det som pågår, vad är det som händer, är det det här som gäller just nu. Så ju mer utveckling går framåt så får vi försöka hänga med helt enkelt. Man pratar om samarbete och problemlösning. Leka, experimentera, uppleva. Man pratar om kreativitet, nyfikenhet och självkänsla. Att förundras och utveckla sin förmåga att utforska, kommunicera och reflektera. Lösa problem. Omsätta idéer i handling. Och nyfikenhet samt utmana och stimulera deras intresse för och kunskaper om natur, samhälle och teknik. Men sen kommer en liten som jag hoppar över där uppe. Handlar också faktiskt om kritiskt tänkande. Det där är inte alltid så lätt. Men kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt är också jätteviktigt. Nu ska ni få en liten uppgift. Och den kommer gå till så här. Ni kommer få 2 minuter att diskutera. Sen kommer ni få 1 minut där ni ska skriva in lite vad ni har diskuterat. Ni kommer sitta 2 och 2 eller 3 och 3 om man sitter så. Så kommer jag ta upp en sida som heter Mentimeter här. Och där står det precis hur ni ska göra. Men jag kommer säga till om 2 minuter. Ja. Jag har börjat kika lite grann på vad ni har skrivit.
Många som tycker det är spännande och intressant. Några som är lite oroliga. Det är ekonomifrågor. Många som frågar, ja, men hur? Ja, det är lätt att säga att vi ska göra det här, men hur? Och det är det som är så bra att ni får den här möjligheten. För jag vet ju att ni ska få gå på de här workshops sen. För det är en sak att jag står och föreläser här. Jag kommer komma med idéer och ge tankar. Men det bästa sättet att lära sig är ju naturligtvis att testa och prova själv. Och hitta sina egna vägar. Några av frågorna kommer jag faktiskt beröra under lite senare under föreläsningen. Det är en del som nämner att det går väldigt fort. Och det går väldigt fort. Och för mig blir ju då det ännu viktigare att vi faktiskt är med. För vad som händer om man tar ett steg tillbaka och säger jag hoppar på tåget lite senare, det går ju ändå så fort. Då kanske man aldrig riktigt kommer i kapp. Man kanske alltid släpar lite i bakvattnet. Är det några som har gått PIM-utbildning? Ja. Och då kan man nog säga, vad det är vettigt då? Vad har jag det? Det är jättemånga som har frågat efteråt. Var det där verkligen nödvändigt att göra? Det har jag inte använt så mycket sen. Fast jag är helt övertygad om att ni fick med er så mycket kunskap därifrån. Så när ni väl sätts i en situation och får en iPad framför er eller så vidare. Så har ni massa kunskaper och lärdomar som ni kan applicera direkt därpå. Även om det inte kanske är just Word ni skriver i eller om ni inte gör en PowerPoint. Eller att ni använder helt andra produkter, ni använder Keynote istället. Men det är ändå snarlikt. Man vet varför man använder den och hur man kan använda den. Man får bara lära om sig lite. Har ni tänkt på att våra vanor förändras också? Hur många är det som med lätthet går hemifrån och lämnar mobilen hemma? Några? Mm. Ni andra, hur känner ni när ni råkar glömma mobiltelefonen hemma? Ja, för ett år sedan så var jag i London och jag skulle åka hem på kvällen så jag fick lämna hotellrummet lite tidigare. Och jag packade i rasande fart ihop min väska och skulle dra ut på stan. Och så lämnade jag ner den i lobbyn, checka ut och alltihopa där hej och hå. Och så hamnade jag mitt inne i London och hamnade på ett torg som jag inte visste vad det hette, det torget. Och jag liksom tänkte, ja, men ner i väskan och börja rota runt i den kvinnliga handväskan med alla grejerna. Och känner att det finns väldigt mycket saker där men ingen mobiltelefon. Och då blir jag liksom sådär, alltså det här är hur löjligt som helst, men jag blir faktiskt lite kall. Sådär, vad ska jag göra nu? Det här går ju inte, det här kan jag inte leva med. Vänta, hur ska jag få reda på vad torget heter? Mm. Så börjar man säga, nu är du kanske lite dum va? För att om du bara börjar titta där runt omkring så ser du att du är ju inte helt ensam i London. Ganska många andra människor som sitter där som man fick gå fram och knacka och säga hej, ursäkta, nej. Och så, vad heter det här torget? Alltså det var ju så man gjorde förr. Hur många av er åker hem och bara knackar på dörren hemma hos vänner? Ja? Några som fortfarande gör det. Hur många kan tänka sig stå utanför, liksom parkera bilen utanför och skriva ett meddelande, är du hemma? Kan vi komma och fika? Ja. Alltså det är ju idiotiskt, men... Och det är nästan så att det förväntas att man gör så. Jag tror att mina vänner ska bli väldigt förvånade om jag bara står och knackar på, helt plötsligt. De hade nog gärna velat ha haft fem. Vi pratade faktiskt om det, mina bästa väninnor och jag.
De sa nej, så får man inte göra. Man måste ju ringa så att jag hinner ställa undan lite först. Det är ju samma sak det här med att vi faktiskt kan ha vi kan ha lite annan kontakt med våra barn. Om de är ute, man kan skriva, nu är det dags att komma hem och äta och sådär. När jag var liten så kom man hem 5:30. Så var det bara, och så åt man. Och kom man inte hem då, så var inte mamma och pappa speciellt oroliga förrän det hade gått en ganska bra stund. Om jag hade bestämt tid med mina barn när de var små, ja inte små men runt tonåren, och de inte hade kommit hem, så hade jag blivit orolig ganska direkt. Speciellt om de inte svarade på mitt sms. Så visst förändras vårt beteende. Det finns en organisation som heter World Economic Forum. Det är kunniga män och kvinnor som sitter med där. De har ganska mycket olika saker de tittar på. 2015 så satte de sig ner och funderade vilka kompetenser behövs för att vara gångbar på arbetsmarknaden. Då tänkte de, så här ser det ut 2015, tänkte de. Och så funderade de, ja, men hur ser det då ut 2020? Vilka kompetenser behövs då för att vara konkurrenskraftig på arbetsmarknaden? Och vi är ju faktiskt nästan där. Det är några saker som har hänt. Några saker som har trillat lite längre ner. Några saker som har försvunnit. Kvalitetskontroll känns inte riktigt lika viktigt längre. Aktivt lyssnande. Det är också lite intressant att höra vad de kanske har funderat med vad det innebär då. Det finns några saker som däremot har tagit sig lite steg uppåt. Och några som har kommit in. Så man där kritiskt tänkande och kreativitet har ju tagit ganska långa kliv upp. Emotionell intelligens. Google fick också för sig att göra en sån här. De gjorde en förra året, tror jag det. Ja, förra året. Och då tittade de, vilka kompetenser ser de idag på arbetsmarknaden att man behöver? Och de 10 i topp är problemlösning, samarbete, kommunikation, kritiskt tänkande, kreativitet, litteracitet, digital litteracitet, ledarskap, utländska språk, emotionell intelligens. En minut. Prata lite grann. Känner ni igen er i förskolan kring de här? Prata lite med varandra. En minut. En minut går fort. Ja. Hur många här inne kände att här har vi på förskolan kommit långt? Jag gör så. Hur många känner att vi har att jobba med? Mm.
Jag tycker ju, när jag ser det här så blir jag lite varm i hjärtat. För jag tycker det här är vad förskola har jobbat med. Och säkerligen kommer fortsätta jobba med. Det här är vi duktiga på. Faktiskt. Riktigt duktiga är vi på det här. Vi kan alltid utvecklas, vi kan alltid göra mer. Det som är den här digital litteracitet, det handlar om att förstå och kunna använda digitala verktyg. Att förstå när och hur man ska använda dem, till vad man ska använda dem. Men problemlösning, samarbete, kommunikation, kritiskt tänkande och kreativitet, det jobbar vi väl alltid med. Det är skönt. Vi jobbar ganska mycket ihop med en kvinna som heter Bonnie Stewart. Hon kommer från Kanada. Och hon forskar kring sociala nätverk. Hon har tagit fram den här kartan. Hon menar att vi kommer ifrån ett institutionssamhälle och har gått över till något som heter nätverkssamhälle. Och i institutionssamhället, där har jag vuxit upp. Jag har vuxit upp, om man jämför det här med skola då, så tittar vi på fokus på produkten. Det vill säga, det är fokus på mitt resultat som kommer ut. Det är fokus på mina resultat på proven eller den saken jag har ritat eller målat eller klippt eller gjort i slöjden och så vidare. Numera så är det mer fokus på processen, det är vägen dit, hur man lär sig, hur man tar sig an uppgiften. Kanske inte så mycket resultatet. Lära ut en till många. Hur många gick i en skola där det var en vanlig kateder längst fram, en lärare som stod och pratade, ritade på tavlan. Ja, absolut. Lite uppgifter och sen gick man hem och så hade man läxan. Idag jobbar man ju ofta, det är lite kombinerat faktiskt med bundet av tid och rum. Då var det ju då, där kunde man lära sig det direkt där på plats. Var man inte där så fick man inte till sig den här informationen. Fick man försöka få till sig den av sina klasskompisar eller bara läsa på helt enkelt. Och så fick man klara sig bäst det gick på provet. Men idag så handlar det om deltagandet. Att vara där, att lyssna, att stötta varandra och hjälpas åt. Idag är det inte alltid så att lektionerna är en genomgång, utan det kan vara så att man kanske får genomgången i en film. Så läxan blir att titta på filmen hemma. Det kan vara en mattegenomgång. Den kan man titta på om och om och om igen. Sen när man kommer till lektionen får man sitta tillsammans med sina kompisar och faktiskt försöka öva på de här talen och förstå de här olika sätten att räkna ut och kunna ställa sina frågor. Och är det så att man fastnar så kan man titta på filmen igen. Det innebär att skulle jag ligga sjuk i sjuksäng med brutna ben och kan inte ta mig till skolan så kan jag hänga med relativt bra även hemifrån. De pratar om hierarkisk, icke-hierarkisk. Jag vet inte så mycket att säga egentligen. Däremot, kopiering och crowdsourcing är ganska intressant. När jag gick i skolan så fick man inte titta på någon annan. Vad de gjorde. Och när man läste på någonting, kom ni ihåg det? Att, ja, jag ser att du har läst på det, men du måste skriva det fast med egna ord. Det handlar ju bara om att flytta om lite sådär. Så. Och när jag ville ha reda på någonting så gick jag till biblioteket och slog i böcker där. Skulle jag läsa om och lära mig om Vasaskeppet så fick jag slå i de böcker, skolböcker jag hade. Jag gick till skolans bibliotek. Vi hade faktiskt stadsbiblioteket ganska nära, jag kom från Borås. Idag så går eleverna ut på nätet. De söker information på alla möjliga ställen. De pratar med varandra. De hjälps åt. Så idag handlar det egentligen om att komma med egna åsikter och tankar och samla ihop information. Men då också förstå att vissa saker kan vara vilseledande. Därav det här kritiskt tänkandet.
Pepsi gjorde det också. När de skulle göra en ny burk. Och de bestämde sig också att vi ska använda oss av det här med crowdsourcing. Det vill säga få in så många som möjligt som bidrar till den här nya burken. Så istället för att lägga ut det här på ett reklamföretag som skulle rita den nya burken, så valde de att gå ut vitt och brett på sociala medier och säga hej, vi ska göra en ny burk. Den som kommer med det bästa förslaget får en viss summa pengar. De fick in mängder med förslag. Det blev nog väldigt billigt för dem. Jämfört med att ha en reklamfirma som tar fram en burk. Position ger auktoritet. Anseende ger auktoritet. Position handlar om att bara för att jag är lärare då, i den gamla skolan, så hade jag en auktoritet. Medan nu kan det vara att om det visar sig att det är någon annan som kan någonting bättre, då kanske man lyssnar på den. Jag som lärare kanske säger, men du Kalle, jag vet att du har ju mycket kunskap kring det här, kan inte du berätta? När man lämnade in sina arbetsuppgifter för, lämnar man dem, den här publiken var läraren, jag lämnar min uppsats till läraren, det är läraren som bedömer, det var inte så många andra som bedömde min uppsats. Numera kan man ju lägga ut allting och få det bedömt utav andra. I förskolans värld så skulle det kunna vara exempelvis. Det finns, jag vet, en förskola som gjorde det för många år sedan. De gjorde ett arbete kring Petson och Findus. Och så la de ut det på YouTube. Och nu heter han Nordqvist. Ja, något sånt här han skrivit här. Nordström. Sven Nordqvist. Tack. Han har sån här så att när hans namn nämns någonstans så plickar det till så får han information om det. Så då kan han gå in och så kikar han. Ja, titta här. Här är en förskola som har gjort en teater om Petson och Findus. Så tittar han på den och så skriver han till dem. Vad kul att ta del av ert arbete ni har gjort kring Petson och Findus. De här barnen var ju otroligt stolta. Jag vet skolbarn som har, när de har jobbat kring någonting de tyckte varit spännande, det var någonting kring några beslut, ja, men då skrev de, jag tror att det var när Reinfeldt var, så skrev de till Reinfeldt och Reinfeldt svarade dem. Så fick de svar direkt från rätt person. Varför är det så här? Kan du förklara för oss? Ta en minut och diskutera med den som sitter intill dig. Finns det någonting här som ni skulle kunna göra på er förskola? Inte alla saker naturligtvis. Men en minut bara sådär. Det där skulle vi kunna göra. För att stödja och komma in mer i nätverkssamhället. Det lät som ni kom på något i alla fall. Det var lite gott sur. Ja. Massa saker som händer. Lilla Ella här, hon är 4 år. Hon går på förskolan nu. Utefter det vi har sett idag, hittills, så kan man undra vad är det för värld hon kommer komma ut i? Vilken skola kommer hon att gå i?
Vad är det som gör, vad behöver hon lära sig idag? För att när hon är 12 år ska kunna fungera i skolan och ta till sig de kunskaper hon behöver ta till sig. Skolan förändras. Barn förväntas ta större ansvar för sina egna studier. De har gjort under en tid. Det kommer fortsätta. Det här andra sättet att lära sig, alla de digitala verktygen som kommer in, en förändring i världen, kommer innebära att Ellas skolgång kanske inte kommer riktigt se riktigt likadan ut som den har gjort för mig eller för de som är 10 år yngre eller 20 år yngre än jag. Och det kommer ju förändras ännu mer innan hon är 17. Kommer skola då vara en byggnad eller skola bara en mötesplats, en digital mötesplats? Vi vet ju inte riktigt, faktiskt. Och det är väldigt svårt att säga att vi behöver göra det här och det här för att Ella ska få det så bra som möjligt när hon kommer till skolan. Det vi vet är att det kommer förändras. Det innebär att vi måste hänga med. Mm. När vi gjorde den här mentimetern så kom faktiskt lite grann upp kring det här med forskning och använda sig av digitala verktyg och appar och vad är viktigt och inte viktigt och är det ett komplement? Behöver vi ha det här när de ändå har det hemma? Många sådana frågor kom upp. Och ja, om man tittar på Susanne Kjellanders forskning, jag sa ju redan innan att det finns inte sådär jättemycket forskning. Men vi har ju en som forskar mycket kring det här. Och det är Susanne Kjellander. Och hon har tidigare gjort, hon har gjort flera forskningar, men hon har kommit ut med två olika böcker. Första boken heter Appknapp. Och den andra boken heter Plattan i mattan. Och de här två är gjorda vid ganska... Ja, den första är gjord precis när de digitala verktygen har börjat komma in på förskolan. Och då ville hon ta reda på vad som händer på förskolan när de här kommer in, de här verktygen. Och det de kunde se det var att barn, det gav sig ganska fort, att barnen är ju många gånger konsumenter hemma. De konsumerar, de tittar på filmer, de spelar spel som egentligen inte kräver så mycket kreativitet mer än att de ska göra det de ska göra. Men mycket är faktiskt YouTube. På förskolan märkte de ganska fort att barnen vill producera saker, de vill skapa saker. Det kan vara en sån här grej som att vara frisör. Det är att skapa en frisyr, laga mat. Så vidare. De har också kommit fram till att den här lärplattan lockar till annan lek. Att man plockar saker som man gör på lärplattan och plockar in det i den vanliga världen. Spelar man Minecraft på iPaden så börjar man kanske bygga motsvarande världar med Duplot. Man kanske spelar något spel med någon liten rolig figur och så tar man in det i målarrummet. Och så börjar man måla den där figuren. Det är på samma sätt som vi har sett att TV:n har haft den påverkan också. Men man har också sett att barnen tar med sig den här lärplattan. Kommer på att vänta, jag kan ju ha det som en kassaapparat. När vi leker affär. Så de har dragit in den i leken. Det som pedagogerna upplevde det var att det var mycket lättare att med dokumentation och med att svara på mejl, kunna kommunicera med världen utanför utan att behöva lämna barngruppen och gå därifrån. Utan man kan faktiskt plocka ner den här från hyllan, sitta runt omkring barnen, skriva sina meddelanden, söka saker på nätet när det behövs tillsammans med barnen. Sen gick det några år. Lärplattan har varit inne i verksamheten länge. Och då
ville hon ta reda på vilka förändringar förskollärarna upplevde kring användandet av digitala verktyg. Och det de tyckte var viktigt, det var att man faktiskt lyfte fram den här lilla producenten. Att det är viktigt att komplettera mot hemmet. I hemmet gör de andra saker med iPaden. Så på förskolan blir det väldigt viktigt att visa på allt det där andra man kan göra. Filmskapande. Appar som känns att de kompletterar det man håller på med i verksamheten. Som har ett undervisningssyfte, ett lärande som man ser. Det har de också sett att det är väldigt mycket samspel mellan barnen. Det kunde jag ibland tyckte var lite jobbigt. Om man lät ett eller två barn sitta med iPaden, jag kanske satt in till, vi diskuterar vad som hände och helt plötsligt har man en flock med barn runt. Jag kunde tycka det var ganska jobbigt. Men när man ser på hennes forskning och hon börjar diskutera om, ja men vissa behöver faktiskt sitta lite in till ibland och se vad de andra gör. Och de diskuterar och pratar del av varandra. Så då får vi försöka hitta möjligheter istället med det här. Man kanske ska koppla upp den här mot en projektor så att alla kan se. Och man kan diskutera, ja men jag tycker du ska trycka på den där röda där. Ja, då trycker jag på den röda, vad händer då? Så att dialogen kommer igång. Det hon har kommit fram till är att det behövs mer forskning kring hälsoeffekterna. Säger några. Visste jag väl. Där finns det ingen forskning. Sen vet vi att våra barn behöver röra på sig och det ska de fortsätta göra. Det man också såg, det var man trodde att barnen skulle jobba mer med skriftspråket. Att de skulle börja skriva mer och använda appar med bokstäver och sånt där. Det var barnen inte alls intresserade av. När det kommer till att skriva och göra sådana saker och använda bokstäver, då lägger de ifrån sig iPaden och så tar de papper och penna. Är det någon av er som har använt sånt där mikroskopägg? Ja. De är ju superroliga. Det finns ju också en sån här trådlös variant som kallas för puck. Heter den? Klockan är mycket nu. Den är, när du använder den så ser du det du gör på iPaden direkt. Vad händer när man sätter en sån här i händerna på yngre barn tror ni? Vad är det de tittar på? Där. Upp i näsan. Jätteintressant. Ja. De tittar på näsan, de tittar på huden, de tittar på hårstrån, de tittar i hårbotten, de tittar in i öron. Jättespännande saker här inne. Det är så här lagom mysigt, skulle man kunna säga. Kan ni gissa vad det här är? Det är en kotte. Jag har tagit de här bilderna från Lidköping. Jag hittade dem på nätet. Ja, vad kan det här vara? Ja, precis. Ni förstod ju att vi är ute i naturen. Lav. Ganska roligt att se det så här. Ganska spännande. Ganska många saker man kan prata om. Det här går inte riktigt att göra lika lätt. Vi har ju våra små luppar och sånt där. Men här kan man ju filma, man kan ta kort på det. Så har man det kvar. Man kan ta upp det på projektorn när man kommer hem.
sitta och prata om det man ser. Barnen kan få måla av. Det är ju så, man kan ju ta bilder med iPaden också och förstora en hel del. Men det här blir lite bättre resultat och man kan förstora bra mycket mer med de här. Men testa gärna på era iPads, förstora med kamerafunktionen. Det finns appar, nu är de här lite svåra att hitta, men det finns appar där man kan spela in så att man får det i slow motion. Man kan också filma och lägga in det i iMovie och där kan man göra det i slow motion också. Det finns en, man kan välja en hare eller en sköldpadda tror jag. Så kan man få det att gå långsammare. Och det är ganska intressant att göra när man pratar om barn och motorik. De tycker det är jättespännande att se hur det ser ut när de ska hoppa längdhopp. Och hur det ser ut när de landar eller om man vill välja att spela upp det baklänges. Ser det likadant ut om jag går baklänges eller om jag går framlänges och spelar upp det baklänges? Vad är det för skillnad på det? Så kan man undra, men varför är det intressant att se saker i slow motion baklänges då? När jag var liten, vi hade vår första video hemma och den var ganska intressant, den video man spelade. För där kunde man faktiskt spela upp i slow motion på den. Och min bror och jag fick för oss, det gör man bara en gång i livet här, så tycker inte det är så kul längre. Vi fick för oss att spela in Kalankas jul. Ja. Det var ju inte så bra, för nu hade vi ju Kalankas jul året runt. Inte riktigt lika spännande att titta på det på julafton sen. Men vi tyckte det var fantastiskt kul att titta på Djungelboken i slow motion. Framförallt det där när Mowgli tar ner en kokosnöt och ska knäcka den i huvudet. Och sen tar bort den. För det ser han ju att Baloo gör. Det är bara att han knäcker den i huvudet. Börjar lyfta på den, men det händer inte så mycket. Han ser lika glad ut fortfarande. Och sen kommer grimasen. Min bror och jag satt och asgarva. Kröp upp på golvet för tyckte det var så roligt. Så bara för den sakens skull så absolut. Spela slow motion. Det finns också appar där man kan göra egna animationer. Så vi behöver inte titta på Mowgli längre. Vi kan göra egna. Är det någon som har gjort? I stop motion eller eye motion? Någon där? Mm. Det här, när jag kom över en sån här app första gången, och jag har jobbat mest med eye motion, så slutade det med att jag sitter hemma och gör lite egna filmer, för jag tycker det är så himla roligt. Men den här ni ska få se nu är några barn på förskolan där jag jobbade som har gjort. Jag ska påpeka några saker efteråt, men vi tittar på den först. Nu är ljudet ganska starkt om jag minns det rätt. Väldigt små korta snuttar. När man gör en sån här så bygger man tar ett kort, man bygger lite till, tar ett kort, bygger, tar kort. Så för att få ihop de här korta snuttarna så är det väldigt många kort man har tagit. Alla de läggs ihop sen så blir det en film. Det man behöver tänka på när man gör det här, och jag tror att ni upptäckte det säkert,
Att ibland var det lite jobbigt med ljuset. Det blir lite mer eller mindre ljus ibland. Och det beror på att de kanske ställer sig så att lampan skuggar lite grann ena gången och så nästa gång inte. Så försöka hitta ett ljus som är ganska konstant. Att det inte finns några som rör sig runt omkring. För det förstör hela intrycket om det helt plötsligt är en arm som kommer med i bild. Att det man... Det som ni såg den sista, den här pluppplattan där, så rörde den sig faktiskt lite. Det förstör också intrycket att den verkligen står stilla. Men absolut viktigaste är att iPaden står helt stilla. Man kan inte hålla i den, ta ett kort, gå fram och ändra någonting och ställa sig och tro att man kan hitta samma läge igen. Utan den behöver stå fast, gärna på ett stativ eller passat med böcker eller vad man nu kan tänka sig. Det här är super roligt. Man kan göra det med barnen också, alltså använda sig av barnen. Barnen på min förskola, de kommer på att man kan använda sig av Kristin också. Så att de skulle stå med iPaden och jag skulle då ligga på golvet. Ja, så jag la mig ner på golvet och sen skulle jag skulle bli en orm. Och när man då ligger så här ner och så flyttar man sig lite grann, eller ålar sig framåt lite. Men jag fick hålla kvar armarna så här hela tiden. Så det slutar med att det ser ut som att jag verkligen bara ålar fram på golvet. Det ser jättehäftigt ut. Det här med alla appar då. Alltså det finns ju mängder. Och hur ska man välja? Hur ska man tänka? När jag väljer appar så försöker jag tänka att jag vill kunna använda appen så fritt som möjligt. Jag vill inte vara för styrd. Jag vill kunna faktiskt använda... Det som jag tycker är ganska schysst, det är när man får en produkt som också blir en dokumentation. Så gör man exempelvis en shadow puppet, det blir en film av bilder. Där barnen kan lägga in bilderna, de kan prata till. Varför inte låta dem göra det kring det vi faktiskt jobbar med? Så har vi dokumenterat det arbetet. Eller att de berättar om sig själva inför ett föräldramöte eller inför ett utvecklingssamtal eller något. Det finns appar som... ska träna oss i vissa saker. Det finns en som heter Turtle Logic som jag ska visa lite senare. Där vi jobbar med programmering. Jag har en app som heter Tiny Tap. Den kostar några kronor numera. Men det är en fantastiskt bra app där barnen kan skapa egna spel. De kan lägga in bilder, de kan fråga och så ringer de in vad som är rätt svar. Där hade jag några barn som fick stanna inne med mig och göra en film för dem, eller en sån här frågesport, eller vad ska jag säga, ett spel för de yngre barnen. Och vi visste att de yngre barnen jobbade med färg och form. Så de gick runt på avdelningen och tog kort på saker. Och de ritade saker och sen så ställde de frågor, peka på den runda bollen, peka på den gula cirkeln, peka på den röda kvadraten. Sådana frågor. Och sen när de andra barnen kom in så går de stolt ut med iPaden och säger: hej, vi har gjort ett spel till er, vill ni spela? Jajamän, det är klart de ville. Så fick de spela ett spel där de fick öva på det de faktiskt höll på att jobba med. Medan de äldre barnen fick träna på att använda iPaden, ställa frågor, rita, leta figurer i sin omgivning. Tiny Tap. Tiny Tap. Vi kan ju använda då de här apparna för dokumentation. Vi har bilder och filmer.
Vi kan öva oss i programmering. Väldigt mycket av det vi gör är kreativt. Se det som ett komplement till det som vi ändå håller på med. En dimension till. Och att gärna att man ser till att öva på samarbete i de här delarna. Och framförallt, vi kan ju kommunicera också. Mycket av det vi gör kan vi ju faktiskt mejla vidare till vårdnadshavare, lägga ut på en plattform eller vad det kan vara. Jag har också stött på appar som jag tycker är... Ja, jag frågasätter appen. Hur kommer man på att göra en pärlplatta på iPaden? För mig var det lite hål i huvudet. Nu är det väl riktigt illa ställt. Men så tänkte jag, jag jobbar då som utvecklingspedagog i Borås kring digitala verktyg. Så tänkte jag, om jag nu säger till pedagogerna att du är det viktigaste redskapet som finns och att det är du som ska hitta det pedagogiska värdet. Och så tar jag hem en sån här app. Så tänkte jag, nu får jag nog skärpa till mig och försöka hitta, hur skulle jag kunna göra den här appen pedagogiskt på något sätt? Det är inte så svårt att muta barn till att stanna inne och hjälpa mig när man viftar med en iPad. Så jag hade, det började med att det var 2 4-åringar som skulle få stanna inne med mig och vi skulle testa en grej. Så jag tog fram iPaden, tog upp den här pärlplattan på iPaden och så sa jag till dem att de skulle få göra varsin grej. Jag sa till dem, gör inte för stor, för det här var ju ett experiment. Under tiden vi sitter här så kommer det 3 3-åringar också, så nu är de 5. Alla gör någonting på iPaden. De fick då ta en skärmdump på den. Så de fick lära sig att skapa en bild. Alla vet vad en skärmdump är. Mm. Så de tog en bild på skärmen som de sen fick mejla. Så då mejlade vi den här skärmdumpen till min mejladress. Vi fick gå till datorn, ta upp den här och skrev ut den på en skrivare. Färgskrivare. Sen tog de sin lilla bild, alla hade ju varsin, satte sig igen vid bordet och då tar vi fram den riktiga pärlplattan. Så nu hade de en ritning som de skulle göra exakt likadan fast på pärlplattan. Och där hände det väldigt kul saker. För då blev det sådär, nu skulle de leta färger, för där hade de ingen snäll pedagog som letade ut åt dem. Utan de fick leta färgerna, de fick räkna, de hjälptes åt. För 2 utav dem kom på att, jag började för långt åt det hållet, så jag får inte plats med min figur nu. Eller den här pärlplattan är inte lika stor i verkligheten som den var på iPaden. Hur gör jag nu? Och då började de resonera och prata och så tittade de på mig. Och jag sa, men vad kommer ni fram till? Ja, men om vi gör den så att den ser likadan ut fast den, kanske inte, fast utan att räkna då. Så att det ser ut som den är likadan. Mm, provar ni det? Och så gjorde de så. Och så pratade de. Ja, men jag tycker att du kan göra så. Så hjälptes de åt. Jag filmade där under tiden också. Så jag har filmat hela den här processen. Den ligger på YouTube. Och föräldrarna har fått en QR-kod till den, så de har kunnat gå in och titta på. Mm. Det var film. Nu kommer vi in på programmering. Hur många känner så här, wow, vad det här är kul med programmering? Ja, någon. Inte överdrivet kul för alla andra. Nej. Programmering kan man säga är 3 delar. Man kan göra det på 3 olika sätt. Vi har ju det där jättesvåra textprogrammeringen. Det är massa text. Jättesvårt. Ni kommer inte behöva göra det. Och där finns också väldigt många olika språk i programmering. Det finns det här Python, Java. Och när jag frågar våra programmerare på jobbet så säger han, men jag har ju den på jobbet fast det här är vad jag använder hemma när jag leker.
Så tydligen så är det så att man får lära sig flera språk för att klara det här. Sen finns det blockprogrammering, och det har ni säkert sett en hel del. Vi kommer titta på lite olika förslag vad man kan göra, så ni kommer få se. Men det jag tycker man ska börja med är analog programmering. Det vill säga att vi har inga digitala verktyg överhuvudtaget. Det är inte så där jättesvårt att göra analog programmering. Ni kommer få testa idag. Men då kan man fråga varför vi håller på med överhuvudtaget programmering då? Och det handlar egentligen om datalogiskt tänkande. Wikipedia säger att datalogiskt tänkande är en problemlösningsprocess för att beskriva, analysera och lösa problem. För att kunna ta hjälp av datorn och så vidare. Men det står i slutet också att man ska kunna hitta mönster och skapa algoritmer för lösningar. Det finns en forskare i Finland som heter Linda Manila. Hon säger att det inte är avgörande att eleverna lär sig programmera, utan att det är att lära sig att tänka systematiskt och se mönster och samarbeta och lösa besvärliga problem som är viktigt. De ska lära sig att det inte är något magiskt. Man ska lära sig att förstå att det finns någon bakom det här. Robotar som rör sig ute runt omkring oss styrs av saker vi har talat om för den att ska göra. Den hittar liksom inte bara på. Våra robotgräsklippare har algoritmer i sig. De är kodade att tänka och göra på ett visst sätt. Nu blir det filmtime igen. Det här är en film som visar ganska bra på det här med algoritmer. Så får vi se hur ljudet är nu då. Algoritmer. Jag tycker hon förklarar det ganska bra med algoritmer. Algoritmer är en lösning för att få någonting att hända. Precis just det vi vill ska hända. Det måste ske i en viss ordning för att det ska bli rätt.
Hon tog exemplet med plantera frö. Vi behöver först ta fram krukan, fylla på med jord, trycka ner ett frö, vattna, ställa i solen. Om vi skulle göra det här i fel ordning. Vi tar krukan, stoppar ner fröet, ställer i solen, vattnar, kommer på med jord. Det skulle inte riktigt bli samma resultat. Så om ni ska jag tänker att ni ska få programmera varandra nu. Ni får inte jättelång stund på er. Men hon nämnde exempelvis att borsta tänder är en algoritm. Så försök ge varandra muntliga instruktioner som den som står in till dig får lov att genomföra. Testa den, gå igenom den och sen så byter ni. Så då får nästa person chansen att rätta till om det var någonting som blev fel. Ni får typ 2 minuter, 3 minuter. Var det någon som ler igen? Det här kan vara ganska svårt. Man kan bestämma att man tar ganska, ja men ta tandborsten, ta tandkrämen, öppna tandkrämstuben, alltså lite sådär. Man kan göra det här enklare och svårare, helt enkelt. Man kan också med små barn säga att jag vill att du... Man kan bestämma att jag vill att du tar dig fram till den mikrofonen. Och du gör det efter mina instruktioner. Och så säger man till barnet att ta 3 steg framåt. 1, 2, 3. Vrid åt höger eller så klappar man bak på ryggen. Klappa. Att man vill att de ska gå ditåt, men man får säga vrid. Och så kan man klappa igen om man vill. Antingen klappar man eller så säger man 2 steg framåt. Och så vrida vänster. 2 steg framåt. Sen böj naturligtvis då. Och så får man ju ta den här. Så ni kan jobba även med pilar. Klappa på ryggen. Ge enkla instruktioner. Hon nämnde ju choklad. Det är en typ av recept. Recept är också en algoritm. Nu har vi ju lite sockerförbud på förskolorna. Så det blir inte så jättemycket bullbakande och sånt där längre. Men det finns en sak som vi gör med recept. Och det är Play-Doh-deg. Eller hur? Det är väl jättebra att låta barnen vara med då. Skapa algoritmer för att göra Play-Doh-deg. Man kan göra den digitalt på iPaden i en keynote så de får trycka fram bild för bild. Man kan lägga upp det med bilder på bordet. Men skapa så att de kan förstå vad de ska göra utan att det är text. Och se om det går. Och naturligtvis hjälp till. Vi vill inte att barnen bränner sig på det kokheta vattnet. Man kan också ta hjälp av prylar. Finns lite grann att välja på ute på marknaden. Finns något som heter Spark Spiro. Det är en boll som man kan med hjälp av iPad eller telefon styra. Man kan styra den fritt, man kan styra den efter mönster och man kan göra sån här blockprogrammering där man säger man lägger dit en kvadrat och framåt och så hur många sekunder. Sen kanske man vill att den ska vrida sig och att den ska blinka eller säga hej eller någonting. Den är också vattentät så den går att ha i vatten. Det finns något som heter Osmo. Det är en grej som man kopplar på ihop med sin iPad som kan se vad som händer framför. Så man får instruktioner, det är en liten, jag tror det är en liten hund som äter jordgubbar som ska ta sig fram. Och då ska den ta ett antal steg. Då får man lägga upp de här grejerna framför och så trycker man på knapp framför så händer det saker på iPaden. Det är riktigt roligt det. Den här roboten längst ner till vänster, den är ganska ny.
Och den kommer med en sån här matta som man får bygga ihop. Man får man kan ta upp ett kort som säger att du ska få gå på bio. Först måste du köpa biobiljett och sen gå till biografen. Då ska jag programmera den här roboten så den tar sig fram till att köpa biobiljetten. När jag kommer dit så säger den att jag har klarat det. Och sen så ska jag ta mig till biografen. Den har också lite hinder på vägen. Den har häckar uppsatta. Så försöker jag ta mig över en häck så kommer den tala om att det där kan inte gå. Så då får man börja om från början igen. Det finns ju bibots och bluebots också. Här är det barn som de har en bluebot i det här fallet. Det som skiljer bibot och bluebot är att biboten gula, den kan du programmera enbart uppe på. Med pilar fram, vrida och så trycker man go och så rör den sig. Bluebotten kan man styra via iPaden också. Den har båda möjligheterna. Här har de bestämt sig att de ska göra en egen bana på marken. Med hjälp av kaplastavar. Det visar sig att de här kaplastavarna inte har samma mått, samma sträcka på sig att röra sig framåt som Bluebotten har. Så det var lite svårt för dem att räkna ut hur det här skulle bli. Men det är problemlösning. Det är precis det går ut på. Det skulle komma en bild till där. Jag ska ha en bild under där. Några barn har också, det finns en matta även kopplad hit. Det finns en transparent matta som man kan rita sina egna bilder under. Är det något speciellt man jobbar med så kan man rita upp de sakerna så kan man säga jag vill att du tar Bluebotten till grankotten. Och så ser man att grankotten är långt uppåt höger. Och då ska barnen programmera någon schysst väg och ta sig dit. Man kan också stänga av vissa knappar som man inte kan ta sig exempelvis åt höger eller bakåt. Jag var på en liten mässa där förskolor och skolor visade hur de jobbade. Och här är en liten film. De har använts utav någonting som heter Little Bits. Little Bits går att programmera till att göra lite saker. Eller de har olika funktioner i sig helt enkelt. Och de har gjort det här. Jag tror det var 4-5-åringar. Kul. Det här kan man ju använda, jag menar, har man någonting, något tema eller projekt man jobbar med, varför inte låta de där sakerna röra på sig lite? Jobbar man med skogen som tema, om man drar in skogen och gör en skogshörna och man har troll och grejer, programmera lite little bits då, så kanske de kan få röra på sig. Lite appar. Det som de här apparna går ut på, tiden springer iväg så vi kommer inte ta upp och titta på några, men det de går ut på är egentligen att man använder sig av pilar många gånger. Man drar in pilar och lägger på plats för att den här ska göra det man vill. Så det är också blockprogrammering. Väldigt enkla. Och de här är ju sådana som ni kan titta på när ni har möjlighet. Vi har en sak kvar innan ni får lov att gå. I början så sa jag till er att ni skulle få minst ett undervisningstillfälle med er. Och
Och ni fick också gå ut på Mentimeter och göra en sak, eller på Menti. Så nu ska jag göra en ny Menti till er. Den här Menti, är det någon som har använt Menti tidigare? Mentimeter? Någon? Mentimeter är superbra om det är så att man exempelvis har föräldramöte eller vill... Vi tar Jönköping här igen. Så. Så här ser det ut när man öppnar upp en Mentimeter. Jag har olika möjligheter här att ställa frågor till er. Ni fick svara på en sån här som heter, oops, ställa mig så här, open-ended. Där fick ni möjlighet att svara in med lite text. Ni är helt anonyma. Ni själva visste ju vad ni hade skrivit, men ingen annan vet ju någonting. Det innebär att vill man ha reda på vad föräldrar tänker kring en fråga, så kan man ställa en sån här fråga som svarar de på den antingen innan de kommer på föräldramötet eller när de är på föräldramötet. Jag tror att ni, precis som jag, har varit med om hur många föräldramöten som helst där man sitter och man pratar och går igenom någonting och inte, ja, det finns några som ställer frågor. Men sen när man avslutar mötet och innan alla ska gå hem så är det alltid någon som kommer fram och så, du vet, jag tänkte på det där. Fast de vill inte ställa frågan högt så alla andra hör. Det kan vara en högst relevant fråga. Men de hade säkerligen vågat ställa den här. Kanske till och med visa sig att det är fler som ställer samma typ av fråga. Den här är ju ganska rolig att använda med barn. Man kan starta en sån här och så öppnar man upp den på iPaden. Och så får barnen exempelvis rösta på vilken lekplats ska vi gå till idag. Eller vi har det här rummet, det är dags att byta. Ska vi ha bygg eller ska vi ha målarrum eller vad ska vi göra av det här rummet? Här kan man rösta med hjälp av bilder. Då kan vi både öva demokrati och inflytande. Ni ska få svara på den här. Aha, jag trodde jag skrev. Oj, undervisningstillfälle. Jag vill testa. Det är säkert lite felstavat här nu. Undervisning. Ni förstår vad det ska stå. Jag har ett undervisningstillfälle jag vill testa. Ja. Nej. Så. Några har redan hunnit förstå grejen. Så. Det sista vi gör för att knyta upp säcken är, jag utlovar att alla skulle komma härifrån med åtminstone ett undervisningstillfälle som ni vill testa när ni kommer hem. Har jag lyckats? Ja. Ja. Gå in och testa och svara. Så får vi se hur det ser ut. Det kanske kommer upp något nej också. Då får jag ta det i så fall. Ni ser här nere också så tickar det lite skönt. Vad långt upp det var hit. Här nere så tickar det på en liten siffra också. Jag hade en föreläsning vid ett tillfälle med 110 pedagoger framför mig. Och så fick jag in 20-30 svar. Och alla såg väldigt nöjda ut. Tills jag påpekade att jag ser hur många som har svarat. Och då börjar de igen. Men jag är jättenöjd och jag... Hoppas ju ni är nöjda också. Jag tackar så jättemycket för att ni har kommit hit idag.